Då ska vi förklara knapparnas funktion. Med den knappen väljer vi aktivitet för förare 1. Håller vi in den så matar vi ut kortet. Samma sak gäller med den fast för kortplats 2. Med OK-knappen går vi in i menyer. Pil ner bläddrar vi med och pil upp bläddrar vi med bland menyerna. Återgår knappen, då backar vi. Nu ska vi gå igenom menyerna i färdskrivaren. För att gå in i huvudmenyn väljer vi OK. Under utskrift kan du göra en utskrift ifrån ditt förarkort eller ifrån färdskrivaren. Vi bläddrar ner. Under platser kan du ange startland och ange slutland. Och även sätta färdskrivaren i outläge. Under inställning så kan du ändra bland annat lokala tiden. Under info kan du få information ifrån färdskrivaren. För att backa ur menyn så väljer vi tillbaka-knappen.